Ni är satiriker. Är ni det egentligen? Jag tycker det är så meningslöst att dissekera det man gör. Vi har inte inlämnat oss i någon särskild stil. Det verkar så fånigt. Det är ungefär som att förklara en vits eftersom man har berättat den. Ja, det är lite löjligt att analysera humor eller sånt som är avsett att vara skojigt, om vi säger så. Till exempel när vi hade i Gula hund ett nummer med Gösta Ekman som i stort sett gick ut på att han skulle ramla om kull ett otal gånger. Det var ett rent slapstick-nummer. Då var det någon recensent som liksom konstaterade att detta var ju liksom en satir över människans ensamhet i tillvaron, eller vad det var för någonting. Man blir rädd att bli invald i Svenska Akademin när man hör sånt där. Ja, men det är nog ingen risk. Men där är ju så mycket, eftersom de nu säger det så måste vi hitta på någonting att satirisera över. Det är rätt ett stort ansvar. Ja, du, typ, om vi skulle ta och göra ett stort program om satiriskt program om världssituationen. Ja, och så kan man till exempel sända det i radio i program 2. Så ja, kanske världssituationen blir mycket bättre sen. Ja, jag tror det skulle bli. Det har i alla fall stor verkan, sån här satir. Ja, jag tror det, men så är det frågan vilka ämnen som finns kvar och satirisera över. Det mesta är ju redan gjort. Ja, det finns väl. Ja, nu är det till exempel. Vad är det de har kört med mest? Adelsmän och präster och officerare och sådana. Officerare finns det väl kvar? Ja, några ja, som inte är i buren. Mm. Du, där är väl den här med adelsmän, skulle man inte kunna ragga upp någon dum adelsman, någonting? Ja. En riktigt löjlig figur. Dum adelsman, ja, Olof Palme. Ja, men han är väl inte adelsman? Nej, men ändå. Jag tänkte på det att militärer förresten har upptagit redan. Det finns ju den här stora satiren, vet du, Tre dagar i buren. Som ja, nej, man kan ju inte tjata heller, tycker jag, utan man måste försöka hitta på fräscha ämnen. Ja, men det är väldigt svårt att få folk så där riktigt förbannade nu för tiden. Ja, det har du rätt i. Det är nästan omöjligt att få folk arga. Man kan vara hur fruktansvärt oförskämd som helst offentligt mot till exempel Levi Petrus, va? Det är ingen som blir arg, de tycker bara det är naturligt. Ja, just det, det är mycket konstigt. Men det enda sättet att vara riktigt oförskämd eller satirisk i den meningen att man ska få folk att resa sig och gå ut, det är att vara riktigt reaktionär i sina åsikter. Alltså, man ska inte vara radikal, utan om man är riktigt reaktionär så då blir folk arga. Ja, men det törs man väl inte. Nej, man törs inte hävda feodalväsendet och sånt där, att folk skulle ha det lite sämre så att satirikerna ska kunna överleva. Ja, det vore ju bättre för en satiriker om det var sämre faktiskt. Det finns ju en massa ämnen som man måste ta upp, som man skulle kunna ta upp. Till exempel de mänskliga rättigheterna. Va? Nej, men törs man det? Eller? Ja, det törs man väl. De mänskliga rättigheterna, vilka är de då? Ja, det finns till exempel rätten att få finnas. Ja, men den kan vi väl inte hålla på och skämta om. Hela FN alltihop arbetar ju för att till exempel inte indierna ska finnas i så stor utsträckning. Nej, det är sant. Men det finns nej, kanske andra. Ja, men det är mänskliga rättigheterna i största allmänhet. Okej, och det kanske är bra. Men förlåt att jag bryter där, men kan vi inte då komma oss och stöta oss med hela världen? Jo, men du vet, är man satiriker så är man, då får man ta. Nej, men de mänskliga rättigheterna i största allmänhet är kanske inte så dumt. Nej, om man då. Nej, men du vet, FN och det då, det är inte så opportunt att göra det, tror jag, just nej. Nu. Man måste tänka på vårt eget lands relationer till EFTA-länder och allt det där. Ja, vi kan få hela EEC i huvudet. Ja, vi får ju tänka på Sverige framförallt. Vi går in för Sverige, ett stor satiriskt spektakel som handlar om staten. Va? Ja, arbetarrörelsen. Ja, men du vet, även i Sverige kan man inte gå på de mänskliga rättigheterna direkt, så där den allmänna rösträtten och sånt, det går inte bra. Alltså. Rätten att äta potatismos till korv. Men statliga verk, som du säger, kanske. Statliga man kan verk. Till exempel värna om rätten att få brev utburna på söndagarna. Det är en glänsande idé, men det får man ju inte, så det är ingen idé att. Nej, och sen blir väl brevbärarna sura också då. Ja, de har ju besvärligt. Ja, det kanske blir ytterligare portohöjningar till följd och sånt där. Ja. Du! Men organisationer då, och sammanslutningar av olika slag, de som makten har, liksom. Ja.
Jag måste sitta och bli arg en stund först. Man, riktigt för den där satiriska glädjen. Jo, nu blir jag arg på Konsum. Konsum, du är inte klok. Kan det man är det farligaste. Kan man inte klippa till? Nej, det går inte. Inte Konsum. Nej, men du är Elis Bengtssons efterträdare då. Vad är det för någonting? Det är en firma där ute där jag bor som säljer en slags små krokiga korvar som är väl. Jag kan inte klippa till. Ja, men det är inte så dumt. Vi gör en satir om dåliga korvar hos Elis Bengtsson. Bra.